Ja, 16 timmar i tältet då och sovit ganska bra. Tältet, lanchan 3 fulgear från AliExpress, höll tätt. Och det regnade verkligen hela tiden i typ 16 timmar, så att det får ju klart godkänt, får man ändå säga. Ja, jag gillar tältet, det är skarpt, det är riktigt nice. Ja, vi får se hur den här dagen blir. Målet är 2,1 mil. In på nästa etapp då, för etapp 6 som jag ska gå nu, den är bara 1,3 och sen ska jag gå 8 till ett vindskydd där vid en liten sjö. Och imorgon tänkte jag tajma in lunchbuffén på Mogetorp värdshus. Och sen vidare några kilometer för att sen avsluta med, eller ja, inte avsluta men göra någon sorts halvlek på 1,6 då på lördag och sen checka in på stugan som min sambo har hyrt där med bastu och grejer. Så att ja, det är som delmålet jag får se fram emot. Och sen är det planerat då 6 dagar vandring till. Jättegrytor, 200 meter. Det är dags för lunch än, eller? Plus att det bara 0,75 lite gryta. Snart en jättegryta, fett onödigt. Eller? Det där då ser jag Nora och Norasjön och en ganska bra utsikt. Det ser ganska långt. Det blåser lite kallt. Så länge man rör på sig så håller man sig varm. Slå slag för den här vindjackan också som jag köpte på vad heter det? Decathlon. Quechua. Jag kommer inte ihåg vad den hette, vandringsvindjacka i alla fall. Kostar typ 200 kronor. Väger strax över 100 gram. Ja, titt på Nora igen då. Ja, nu är vi foten av Digerberget. Själva berget har inte tappat målet. Jag har gått ungefär 12 kilometer på 3 timmar. Och fan, det känns som jag är frusen typ hela tiden. Jag får inte upp någon riktig kroppstemperatur. Plus att jag är hungrig nu så jag ska äta lunch om en stund. Men det känns som alla måltider, de är så här, jag blir inte mätt. Jag är fortfarande hungrig. Det ligger på underskott nu i 6 dagar liksom. Kanske inte första dagen då, men sen dess har det varit lite tufft alltså. Jag bara ville äta mer, men jag har inte tillräckligt med mat. Och det finns ingenstans att köpa något. Men ja. Nej, just nu är det lite tungt. Jag har lite ont i högerknät också. Det är som att smärtorna de vandrar runt från dag till dag. Ena dagen är det höften, sen är det vänstra knät och sen är det foten. Vänster fotvarv, höger fotvarv. Det känns inte som det går så fort, men det går 4 km i timmen, vilket är rätt fort för min del. Det har varit ganska lättvandrat liksom, men nej, man tänker bara på att man har ont hela tiden, det är inget kul. Plus att sträckan inte varit jättekul. Några fina ställen så. Restaurangvagn. Pershyttan är det här. Det är maj, ingenting är öppet. Det är dött här.
Det är så sjukt mycket vatten. Jävlar. Bara flyter in här liksom. Men trampar jag på så blir jag varm och torr sen till slut ändå. Ja, varm. Torr är ju på insidan. Jag gick på en björk förut. Nu stoppade den i staven. Hela jävla staven försvann. Jag höll på. Och sen så sattes det några kryp på min kind med. Så jag höll på att ramla i alltså. Det hade inte blivit kul. Jag hade fått gå i underställ resten av vägen. Det var snyggt. Ja, men nu ser det ut som det löser sig. Tjena! Dag 7 och strålande väder. Det är ju fantastiskt. Det här har man kämpat för. Jag sov i tältet vid ett vindskydd vid Kvarndammen. Jag träffade en fransman och en tyska som båda gick på E1, Europaled 1. Och ja, de hade båda lämnat sina nära och kära pojkvänner och flickvänner och var dragit på tur liksom. Tycker jag är fantastiskt. Nu är jag verkligen vid Kvarndammen här. Jag hör forsen. Ja, nu ska det vara sånt här väder och till och med ännu varmare fram till nästa vecka så långt man kan se. Och, målet blir då att inte bli solbränd, dricka jävligt mycket vatten och ja, hålla mig hydrerad liksom. Men det är fantastiskt alltså. Ja. Kelgris. Som ni hör så närmar mig Mogetorp värdshus. Det slår mig varenda gång sådär när man har varit mitt ute i skogen och det har varit supertyst och man kommer nära en stor väg. Fan vad det låter alltså. Det är ett sjukt att vi är vana vid det här egentligen. Nu låter jag som någon riktig trädkramare, men det är för att jag är det, tror jag. Men ja, nu ser jag i alla fall Mogetorp värdshus och då är etapp 7 slut och Blankhult blir nästa stopp. Vi får se hur långt jag tar mig, kanske hela vägen eller så stannar jag vid ett vindskydd på vägen dit.
första riktiga stigningen på flera dagar på Liaberget. Det är gött att få jobba lite med hela benen istället för bara med vaderna. Ja, det blev lite vaden då. Det kan man inte tro. Vad här? Ganska strömt och rätt så djupt alltså. Det var inte helt självklart. Shit. Ja. Nu har man gjort det här också. Ja, det var faktiskt andra vadet här. Men jag kunde inte filma för att jag måste ha stavarna så jag inte ramlar i. Det hade inte varit så kul. Ja, nu är vi förbi Norra Trolldalen. Häftigt värre. Ja. Nu har jag gått nästan 2,4 mil idag. Och jag har kanske 2 eller 3 kilometer kvar till Blankhult. Jag stannade vid vindskyddet innan där jag tänkte sova, men det var så mycket mygg. Myggen har vaknat nu. Och jag vet inte. Det kändes bra i kroppen så jag kände att jag kunde, ville se hur om jag kunde ta mig hela vägen. Jag spanade på tältplatser längs med vägen, men det finns inte så många. Så imorgon då, nu när jag kommer fram, så kommer jag bara ha 1 mil till Onnaboda, vilket blir nice. Jag kan starta sent, ta det lugnt. Ja. Eventuellt starta lite tidigare, vänta i Onnaboda på Jessica och the kids. Nu travar vi på innan benen stenar. Ja, vad ska man säga? Idag kom sommaren. Jag tror det är första året som jag förstår exakt vilken dag sommaren kom. Och det var verkligen idag. För det har varit kallt och grått och regnigt och visserligen lite varmt, men idag kom sommaren. Och man kan sitta ute och äta middag barfota utan att frysa. Imorgon är det dag 8. Det kommer bli en kort dag, 1 mil bara. Bara ta det lugnt. Fylla på med mat och lite annat. Och sen sätter vi kurs mot Stenkällegården. Det känns helt sjukt att jag varit ute i 7 dagar. En vecka. Det har gått så himla fort. Men på något sätt njuter man ändå varje sekund av allting. Även fast det är jävligt och blött och kallt och man har ont. Ja. Jag ska försöka njuta så mycket som möjligt hela vägen. Hoppas att det går hela vägen. Godnatt.
dag 8. Och man kommer vara bortskämd med det här vädret efter veckan som kommer. Som sagt, bara en kortis idag. Jag tog lång frukost. Jag vaknade av att solen värmde upp tältet så det blev sjukt varmt. Det är klockan 7 ungefär. Men då hade jag ändå sovit sen klockan 10. Så nu uppe på någon höjd här, det stod inte vad den hette, men man ser ganska långt. Lite träd i vägen dock, vilket synd. Jag ska inte sitta här för länge, det blir solbränd, men jag har inte direkt bråttom idag. Får inte checka in i stugan förrän klockan 3 och klockan är 10:30 nu och jag har redan gått 4 kilometer så att bara njuta. Imorgon planerar jag på att gå lite längre. Men det ser lite problematiskt ut med tältplatser så jag måste studera kartan lite extra. För etappmålen längre ner, de har liksom ingen... Det är varken vandrarhem eller tältplats eller vindskydd vatten på vissa ställen. Så att ja, vi får se hur jag löser det. Jag har ett litet inlägg bara så. Som jag misstänkte så fint väder och Ånaboda betyder mycket folk. Så jag har redan nu under den timmen jag har vandrat mött fler personer än vad jag har gjort på de 7 tidigare dagarna som jag har vandrat. Så att ja, det är kontrast. Men när helgen lägger sig och jag kommer söder om Ånaboda så kommer det vara inte så mycket folk längre. Vilket är ju det jag vill egentligen. Det är trevligt att träffa på vandrare och så, men just den här ensamheten man vill testa på, som inte alltid är så trevlig, men som jag vet inte, som jag ser som en utmaning. Ja, då var man i Ånaboda då. En halv dag. Klockan är 12:45. Ja, nu är det bara att vänta en liten stund innan Jessica och de andra kommer. Skönt.